Hej mamma. Roses are red and violets are blue. Vad heter du? Ja, jag heter Niklas. Ja, Rickard heter jag. Ja, trevligt. Vad ska vi sjunga tycker du? Jag vet inte. Kan du Knocking on Heaven's Door? Ja, men den kan jag. Den kan vi ta, den tar vi, ja. Ja. Knock, knock, knocking on Heaven's Door. Baby, there's ain't no mountain high enough. Hooked on a feeling. Save tonight and fight to break a door. Ta mig till karamell och jag vet att det är sant. Oh, oh, oh. Someone like you, someone like me. And I said, rolling, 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 rolling on a river.